سجل بالصوت والصورة. نعم. Det blir åklagaren som börjar med frågor. Varsågod. هو المدعي العام هي اللي بتبلش تطرح عليك الأسئلة، تفضل. هي عمر، مارينا شراكة هي تيا وكلاجر مولت. مرحبا عمر، مارينا اسمي أنا وأنا المدعي العام بهذه القضية. تمام، بس شوي أعلي صوتك. كان في هي ولي من اللي تقرا نهار فهنهار انت طول كان برا اوكي ska jag fortsätta؟ Ja, då är det så här, Amer, att jag vill att du berättar dels vad du vet om Halas och Suheirs relation. هلا عمر انا اياك انه تحكي لي علاقة هالة وزهير مع بعض. Jag vill att du berättar vad du vet om hur Hala och Suheir träffats och gifte sig. بدي اياك تحكي لي انه كيف هالة وزهير التقوا وتجوزوا. Jag vill också att du beskriver hur Halas kontakt såg ut med dels sin egen familj och även med Suheirs familj. Och bedi jag tahti li kaman tariqat at-tawasulat illi kanat hala anda ma'a a'ilta u ma'a a'ilat Zuhair. Och även berättar vad som har hänt efter det att Hala har dött. Och shu li sar kaman bedek tahki li shu li sar min ba'd ma hiya tuwaffat. Och vilka kontakter har det förevarit då mellan familjerna? Försök att prata i kortare meningar så att tolken hinner översätta. Varsågod. Tamam. Shway. Tamam في حال في حال نسيت أي شيء لأن الأسئلة كانت كتير متتالية يمكن ما أتذكر كلياتها فعاد السؤال مرة ثانية واجب والنسيان حاضر. فبداية العلاقة كانت زواج تقليدي جدا إنه اوكي جاي على سوريا عامر، إجازة. عامر تفضل. شو حكينا هلا؟ جمل قصيرة أوكي. الله يخليك مشان كل شيء ترجم لأن أنت أصلا صوتك كتير عم بيعطي صدى. Första, jag ber åklagaren upprepa frågorna. Det kanske jag kommer att glömma i och med att jag kommer inte komma ihåg svara på alla de frågor du ställde i början. Och det andra är att jag kan börja berätta om relationen. Att det var ju en arrangerat äktenskap. Arrangerat äktenskap. Var det? Zawaj taqlidi jiddan. Tzawaju och rahu ala Suwed. Arrangerat äktenskap som jag berättade nyss och de gifte sig och därefter så reste de till Sverige. خلال تواجده بالسويد التواصل معي بالذات كانت ممنوعه اتصلت معي حوالي مرتين او ثلاثه فقط لا غير من الزواج لحتى الوفاه. Under den tiden hon vistades här i Sverige efter äktenskapet eller efter giftermålet, hon hade knappt kontakt med mig. Hon hade nästan ingen kontakt med mig, jag personligen liksom. Under hela den tiden hon var gift så hon hade kontaktat mig 2 eller 3 gånger eftersom detta var förbjuden för henne. أما تواصل هالة مع العيلة فكان بس مع النسوان يعني مع أخواتي ومع أمي. Men Halas kontakt med familjen skedde enbart till de kvinnliga personer i familjen, mina systrar och min mamma. الشيء اللي عرفناه من العائلة بعد الحادث اللي صارت حادث المؤسف انه هالة تعرضت للضرب كثير. Det vi fick reda på efter händelsen att Hala utsattes för misshandel ofta eller mycket. Vill du att mahrum är jätte. Förlåt, fortsätt. Tada. كانت محرومة من أبسط الحقوق اللي هي التعليم اللغة. Hon hade alltså han hade hon hade inte rätt för det lilla minsta av hennes rättigheter, till exempel att kunna lära sig språket. لهالشيء ما كان عندنا تواصل قوي معه أو نقدر نتواصل معه مع حدا موجود بالسويد. Och det var därför jag kunde, alltså på grund av det så hade vi inte så mycket kontakt med henne eller någon annan i Sverige. بعد ما صارت الحادثة خبرونا إياها
خبرونا إياها بعد 3 أيام من وقوع الحادثة يوم السبت بالليل. Efter händelsen, så vi fick inte reda på det som hände direkt efter. Det var 3 dagar senare. Det var en lördag kväll. Vi försökte kontakta gärningsmannens familj. فأهل القاتل أبوه للقاتل وأمه للقاتل ما عم يردوا على التليفونات. مردرنس ماما و مردرنس بابا سوارده انت في تليفون إلا في بورا سمتال. حاولت أتواصل معهم عن طريق الواتس أب. في فشوكت كونتاكت دوم في واتس أب. كتبت له إياها كمان ما رد علي. Jag skrev till honom, men ändå fick inget svar. الشيء اللي كتبته عرضته للشرطة كمان بالسويد لما كنت موجود بالسويد أنا والشرطة قروه عن طريق المترجم المحلف. Det jag skrev till dem har jag redovisat för polisen här i Sverige under den tiden jag var i Sverige. Och det blev översatt genom en auktoriserad tolk för polisen. Texten menar jag. Mm. Vill du att jag ställer frågor? بدك أن أنا أسألك أطرح عليك الأسئلة؟ يفضل. Ja, gärna. Mm. Om vi börjar om det du har berättat. Du har nämnt att det här var fråga om arrangerat äktenskap. Vad menar du med arrangerad? Inte när man betyder att zawaj kan zawaj taqlidi. Vad menar du att zawaj taqlidi? Yani zawaj taqlidi انه اي حدا يشوف البنت او يشوفها البنت او العريس ذات نفسه يشوف البنت ويروح يخبر اهله انه بدي اتزوج هالبنت هاي يروحوا يخطبوا لها ما في سابق معرفه. Men alltså arrangerat äktenskap eller giftermål menar jag att vem som helst av antingen själva personen som skulle gifta sig eller någon av hans familj har sett tjejen eller flickan. De tar kontakt med hennes familj och på det viset så gifter de sig. Okej, okay, hur var det just i det här fallet? Vem som tog kontakt med vem? Alla behejdelhalet, min tvasal ma'amin. Hva i jazarna, an tariq jama'a min al-hara. Han själv besökte oss genom våra grannar eller folk från samma stadsdel. Mm. Och när var det? Och inte så här det sker. Ja, 2006-2007. Ja, runt, helt osäker av själva datumet, men 2006-2007. Mm. Och var var det? Och when så här det sker. Qamishli, Syrien. I Syrien, Qamishli. Mm. Du har berättat också att du själv haft knappt någon kontakt med Hala under hennes äktenskap med Suhair. Varför var det så dåligt med kontakten mellan er? Inte lite nu när man kan andi tawasul kthir ma'a Hala khilal hayd al-fatra li hiya kanat ma'a Suhair. Tab lish? Sint 2007 أنا كنت على 2008 من سنة 2007 إلى 2009 أنا كنت متواجد في حلب. Under den tiden 2007-2008 eller 2007-2009 då befann jag mig i Aleppo. بداعة الدراسة. För studier. حاولت إنه أجيب الرقم وأتصل معه فمرة اتصلت وصارت مشكلة كبيرة كتير إنه ليش تتصل وليش مشان إيش بده منك وليش عم يتصل معك يا أخوك وشو هو السبب الداعي لحتى يحكي معك. Okay. Vid ett tillfälle så kunde jag komma åt hennes nummer och försökte kontakta henne eller ringa till henne. Och när jag ringde till henne då skapades problem hemma hos henne. Och hon frågasatte liksom, varför skulle din bror ringa till dig? Vad är det för orsak, anledning? Varför ska han kontakta dig? Och hur vet du att dina försök att kontakta henne orsakade problem för henne? Hur vet du det? Jag vet inte hur du vet att en tawasul med eller man kan inte tassel fia kan han bisabbab la mashakel. هي مره واحده صار التواصل. Jag har kontaktat henne bara en gång. Mm, berätta om den. خلال هالمره هاي القاتل كان موجود جنبها وعم ينقل الحكي مشان تحكي. Och vid det tillfället, mördaren stod bredvid henne och han hade sagt till henne det hon skulle säga till mig. Okej. Okay. Kan du redogöra lite mer detaljerat för det samtalet som du hade då med din syster och när var det? Fick du berätta om tafsil al-muhadasa li sarat bainak wa bain ikhtak wa anta kanat zamaniyan? هلا زمنيا بالضبط تاريخ قديم كتير يعني هو عم أقول لك إياها من سنة بين 2007 ل 2009 أما بالضبط بيوم وبالشهر
اسف كثير يعني Du, ما عم بتذكرها. tidmässigt kommer jag kunna absolut inte kunna säga exakta tiden, men det skedde någon gång mellan 2007 och 2009. Men någon dag eller månad kommer jag tyvärr inte. Berätta lite mer detaljerat om själva samtalet. Vad är det du hörde? Vad är det som sades? Då berättar jag om den samtalet som var mellan dig och mig. Vad sa du och vad sa du? دقيت لأول مرة ما ردت. Jag ringde henne första gången, inget svar. بعد محاولات خمس مرات ردت علي. Jag försökte flera gånger, upp till fem gånger. Efter den femte samtalet så svarade hon. فصارت تحكي بشيء من الخوف والفزع. Hon började prata och med rädsla och hon var... Jag märkte på henne att hon var skärrad eller skräckslagen. عم تقول لي مين انت قلت لها انا اخوك يا عامر فصارت وقفت شوي هون صوت مي وما دو يا صوت هن يا دين برور عامر دو وقفت شوي دو بليف هون تيست ليتا وقفت شوي وصار عم بسمع كلام من جنب عم اقول مين عامر هون بليف تيست و يا هارد نوغون اي نارهيتن فروغا هن Vem är Amer? فصارت عم تقول لي حلف انك عامر. Började hon säga till mig, du får svära att du är Amer. حلفت لك كذا مرة انه انا هو عامر. كل ما كانت تحكي Jag svär ett par gånger och jag har sagt till henne att det är din bror Amer. فكل ما كنت احكي شوي احكي كلمة كلمتين هي بتقول لي استنى بتوقف شغل كم ثانية حدا بينقل الحكي وبعدين بترجع تكمل لي الحكي مرة ثانية. أنا يا براتا ده مهنة يا هار انت هنيت تالا تيل هنة ات اود ولا تفو اود دو سير هون تو مي استنى تيب ستوب او سو سي سو هور يا ات نوغون تالا تيل هنة ات ده هون سكول برتا ولا سيا فبالاخير خبرتني انه رجاء جوزي ما يقبل انك تحكي معي بالتليفون Slutligen så sa hon till mig, snälla du, min man låter inte mig att du pratar med mig i telefon. Efter det att jag tog upp frågan med familjen och försökte komma till en lösning, liksom. Hon är min syster, hur kom det sig att jag inte får prata med henne? فصاروا يخبروني انه الحاله تعرضت لمشاكل ولتعنيف ويمكن تعرضت للضرب مو متاكدين هالشيء بس رجاء مره ثانيه لا تتصل فيها دوم ميديلاد ان انفورميراد مي ات هاله هار ان ديل كونفليكتر هون اتساتس فور ميس هاندل وسلاغ سو سنيلا كونتاكتا الدري هن مير و ويم ار ده سوم سيير ده تو دي و مين قالك هيدا الشيء امي وابوي min mamma och min pappa. فانا طبعا ما وقفت حاولت احكي معه مره ثانيه لانه اشوف خير ليش هيك بدي يساوي كنت راح اطلب منه يعطيني رقم زوجه القاتل يعني عشان اتواصل معه alltså jag accepterade inte det och jag blev aldrig liksom tyst inför det här och jag har bett om mördarens telefonnummer hennes man jag tänkte liksom ta kontakt med honom och prata med honom om detta. Har du gjort det? Har du pratat med Zuhair om det? Alla, inte vad han pratat med Zuhair om det här? الرقم الموجود اللي كان عندي اللي اتصلت فيه مع هالة حاولت اتصل فيه كذا مرة الظاهر انه رقم تغير او انه صار محجوب عن الاتصال لإلي ما بعرف ما كان يعطيني شيء اي اتصال يا في شفت كونتاكت هالة på samma nummer som jag har haft då hade jag kontaktat henne tidigare men jag kom in aldrig fram antingen har de bytt telefonnummer ändrat eller spärrat men jag vet inte Något hade hänt. Du, det här samtalet som du berättade om, du sa att det var någon som pratar till Hala där. هذه المحادثة اللي انت حكيت فيها لما كنت عم تحكي مع هالة قلت انه حدا كان عم بيحكي معه بيقول شو تحكي. Vet du vem den personen är? انت بتعرف مين هذا الشخص؟ القاتل. Mördaren. Om vi pratar, om du kan tilltala honom Zuhair så blir det lättare för mig att ställa frågor. Taref, hvis inte betsemmi Zuhair, vi kun ashella eli, ashella asili. Om det är Zuhair vi pratar om. Om det är Zuhair vi pratar om. Izan ihna am nahki ala Zuhair bhal hali.
Vi kanske kan reda ut om Amr har träffat Suhair eller pratat med honom någon gång. Ja, precis. Har du själv, du har ju sagt att du försökt nå Hala flera gånger. Har du själv pratat med Suhair någon gång eller träffat honom? Inte hawlat inna ana hawlat la attasil bi Hala aw ma addat marat wa hek. Bas inta Suhair hakit ma'ahu wala shiftu wala attasalt fihi? La, al-raqam al-wahid li kan andi huwa kan raqam Hala. Okay, bla شفته انت حاكي مع زهير شايف وجه لوجه يعني نعم يا هترفت honom jag har sett honom ansikte till ansikte med andra ord men det enda numret jag hade varit till Hala. Okej. Okay. När du berättar om det här samtalet med din syster, förstår jag rätt att det finns en annan person också med Hala där? يعني انا اللي فهمته منك لما انت كنت عم تحكي مع هالة بهيدا المحادثة اللي صارت بيناتكم كان في شخص ثاني حدا. نعم هو القاتل كان. يا ده هان مردرا. ونادو سيدي هان مردرا فين مينادو؟ لما انت عم بتقول هو القاتل شو قصدك مين هو؟ زهير. زهير. Har du vid det aktuella samtalet själv pratat med Suhair någonting? بهيدي بالذات بهيدي المحادثة انت حكيت مع زهير هو شخصيا؟ لا. Nej. Nej. Ja, och sen sa du också att du har träffat Suhair. Kan du berätta om det mötet? Och بعدين قلت لي انه انت التقيت بزهير. Fick du حكي لي على هيدي المقابله؟ التقيت فيه مرتين. مره كانت بالخطبه. Jag träffade honom två gånger. Ena vid förlovningen. والمره الثانيه يوم جايين زياره وابن الهاله مرض واخذناه على المشفى. Och andra gången när de kom på besök och Halas son blev sjuk och tog honom till sjukhuset. På sjukhuset har de meddelat eller informerat oss att Hala utsätter för våld. متعرضة للتعنيف وشو قلت؟ ضرب مو تعنيف ضرب. Okej. Att Hala blivit satt för misshandel av en man. Ja, berätta om den här händelsen så mycket du bara kan. Eller احكي لي على هيدي الحادثة قد ما فيك. تمام. اجوا على سوريا زيارة. De åkte ner till Syrien på besök. الولد مرض مثل اي انسان ثاني بيمرض. Pojken blev sjuk precis som vem som helst kan bli sjuk. فأخذنا على الدكتور الدكتور حوله على المشفى مشان لا يصير معه جفاف. Vi tog honom till sjukhuset till läkaren. Läkaren skickade honom till sjukhuset så att han inte får problem med att torka liksom, han behövde vätska och så. اسم المشفى الرازي. Sjukhuset heter Al-Razi. خلال كنا متواجدين بالبيت حكوا معنا إدارة المشفى قالوا هون بيت محمود ياسين هو الوالد طبعا under den tiden vi var hemma sjukhuset har kontaktat oss och frågade om de kom fram till familjen Mahmoud, förlåt vad heter efternamn, Shusmel Mahmoud Shu Yasin الوالد. Om det är Mahmoud Yasins familj och det är pappan. فقلنا لهم ايه قال عندكم بنت اسمها هالة قلنا له نعم. Vi sa ja och de frågade om vi har en dotter eller syster vid namn Hala och då sa vi ja. قال في زلمة عم يدعي انه زوجها وعم يضربها. De berättar att en man som påstår att han är hennes man och han slår, slash, misshandlar henne. فقلنا له خبرونا قال اذا بدكم نحكي مع الشرطه او بتجوا انتوا اسرع. De har meddelat oss eller informerat oss om vill ni att vi kontaktar polisen eller ska ni komma hit och lösa det här. فقلنا له نحن جايين بالطريق. Och vi sa till dem att vi är på väg dit. وصلنا على المشفى طبعا المخفر جنب المشفى صاير. När vi väl var framme vid sjukhuset, polisstationen ligger i närheten av sjukhuset. واحد منا راح على المشفى ونحن واحد راح على المخفر والبقيه طلعوا على المشفى انا واخوي. ان توك سي تيل بوليس ستاشون. نايه وانت.
واحد من وين راح؟ واحد راح على المخفر وأنا وأخوي الكبير طلعنا على المشفى. En tog sig till polisstationen och jag och min äldste bror tog vi oss till sjukhuset. فصار نقول له خير ليش عم تضربه؟ نحن عم نحكي معه وصار يضرب أكثر ويسبنا نحن كمان. Då talade vi till honom och berättade, alltså sa till honom varför misshandlar du eller slår du henne. Då بعد ما قلت له انه ليش عم تضربه شو سوى هو؟ صار يضربه أكثر. Då började han slå och misshandla henne ännu mer. وصار يسبنا نحن. Och säger fula saker till oss liksom, han smädade oss. طبعا نحن ما رضينا بهالشيء. انا عن نفسي صرت اضربه. Alltså, ja, vi accepterade inte läget. Om jag pratar med, om mig bara personligen, jag slog honom också. طبعا هالشيء كان بدافع انه اخلص اختي الصغيره اختي وابن الصغير من بين ايديه لانه اختي كانت حامله الولد وهي عم تنضرب والابن كمان عم ينضرب. لما افسكتت med det hela att jag har slagit honom var att kunna rädda min syster. Min syster som blev misshandlad där och hon bar på sin son också i famnen. Och samtidigt hon blev misshandlad och sonen också. فصارت شغله كبرى اجى الطاقم الاداري والممرضين. Det hela blev förstod där och eskalerades på plats fram till att ledningen av sjukhuset hamnade på plats där också och en del av personalen. طلعونا من هناك من المشفى والشرطه اجت اخذته لقلو. De förde ut oss från sjukhuset och polisen kom och grep honom. فبعد ما اخذوه الشرطه صار efter det att polisen kom och tog honom صاروا يدخلوا علينا وصار ابوي يحكي مع ابوي. Då började hans familj kontakta min familj, hans pappa tog kontakt med min pappa. وابوه قال انا الكفيل عن اي شيء واي شيء تطلبوه انا جاهز وهالحادثه هاي الوحيده وما راح تتكرر نهائيا. Pappan har lovat och har sagt att detta skulle aldrig upprepas igen och det var vid det tillfället och det här ska aldrig ske igen. Om vi stannar där. När du säger att när ni kommer till sjukhuset och du ser att hon misshandlas, vad är det för typ av misshandel vi pratar om? Vad är det han gör då mot Hala? شوف لما انت قلت نحن وصلنا على المشفى وعم شوفه عم بيضربها شو نوع الضرب كيف كان عم بيضربها لهالا عم يضربها كفوف على راسه وعلى وجهه فهي عم من الوجع عم ماسكه ابنها وما عم تقدر تسوي اي شيء بس عم تصرخ اطحن سلور henne med öppen hand om jag förstår honom rätt till örfilade henne mot huvudet ansiktet och hon på grund av smärta kan inte agera på något sätt hon bara håller hennes son i famnen. Har du sett några skador på Hala vid det tillfället? Inte شفت إصابات على هالة في هيدي الحالة؟ نعم. يا. لأنه إلى ما وصلت لعندها هي كانت في بينها وبينها حوالي 20 متر فهي نزلت رأسها مشان لا يضربها كفوف. تعرض ضربها بوكس. Avståndet mellan mig och henne var typ 20 meter för henne att skydda sig liksom så hon böjde huvudet och då fick hon en knytnävsslag. Men har du sett på hennes kropp om hon har fått några skador av de här slagen? Alltså Amr, smani. Inte شفت عليا علامات ضرب اصابات عليا انت شفت ايه انا شفت عم بقول لك يوم ضربها بالبوكس البوكس علم على صدره. Jag såg det precis och det var det jag tänkte säga att när han slog henne med ett knytnävsslag då blev det ett märke på bröstet. Okej. Okay. Du har också sagt att polisen grep då honom. Och därefter blev er familj kontaktad av hans pappa. Är det rätt uppfattat? شوف انت قلت انه هو اجت الشرطه اخذته من هنيك. وبعد نعم. من بعد عائلته اتصلت بعائلتك يعني بيو اتصل فيكم مزبوط فهمتك مزبوط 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 تسمع هو genomfördes den kontakten كيف تم هيدا الاتصال عن طريق شو عن طريق تليفون genom telefon ledes och hur vet du att det samtalet har skett وانت كيف بتعرف انه هيدي المحادثه بالذات صارت لانه كنت متواجد بالبيت eftersom jag var hemma. Okej. Vet du vad som sades i det här samtalet? Inte بتعرف شو حكى بهيدي المحادثة أو المكالمة.
Ja, under det samtalet då har vi begärt skilsmässa. Mm. Och fortsätt berätta mer om det här samtalet. Ni begärde skilsmässa, vad hände sen? Och vad den? احكي لي كمل يعني كيف عم تحكي انه طلبت الطلاق وبعدين فصار يتدخل ويقول هاي اخر مره وانا الكفيل عن ابني. Då började han pappan ingripa och lova att det här kommer aldrig ske igen. Det är sista gången. Mm. Och vi ber om förlåtelse. Och detta ska aldrig upprepas igen. Mm. Hur var Halas inställning till det hela? موقف هالا كيف كان من الموضوع كله؟ كانت مصدومة جدا انه ليش هيك عم يصير معها. Hon var chockad över varför allt det här händer henne. Har ni diskuterat skilsmässa med Hala? انت ناقشت الطلاق مع هالا؟ نعم. Ja. Vad sa hon? شو قالت؟ اول مرة ناقشنا معها قالت ما بعرف بدي افكر مشان ابني. Första gången när vi tog frågan liksom med henne så sa hon, jag vet inte, jag måste tänka efter för sonens skull. Mm. Och sen sa hon, jag också gå med på skilsmässa. Mm. Men efter många kontakter och besök som skedde hemma hos oss. قالت انه مادام في كفيل بالموضوع فراح اتنازل عن القضيه هالمره وما راح اطلب الطلاق. Eftersom det شو قصدك بالكفيل؟ الكفيل يعني واحد يكفل الثاني ويتحمل المسؤوليه. كيف؟ الكفيل هو اللي يتكفل الشخص الثاني. اي شيء يصير هو يتحمل المسؤوليه. اعطوك فروقه ده اوفر ات اود. Kafir, han sa ju eftersom Hala sa, eftersom det är en annan person som har lovat att ta ansvaret över det, så är det okej okay och inte skilja mig liksom. Mm. Och du sa att ni har fått besök. Vem fick ni besök av? Inte eller till nu ijet ziyarat la elkon. Min henne li ijet ziyara. Ahlul al-qatil. Mördarens familj. Mm, när du säger familj, vem är det i den familjen då som besökte er? Alla ul ahlo. Min hela min ahlo. Min بالضبط يعني. يعني عمات ومن هالقرايب. Alltså hans fastrar och ja, de. Okej. Okay. Ja. Sen har jag lite frågor. När du berättade själv så har du sagt att det är enbart kvinnor i familjen som haft kontakt med Hala. Hur kommer det sig att det var så? Bara en liten fakat en svam med familjen som kan använda till salb med Hala. Tab, läsch hej. Nej. Man kan inte skälla att säga med Hadema. Anna och Hoa kan inte mena att säga med Akti. Han lät inte henne ta kontakt med någon annan. Jag är hennes bror och fick inte kontakt. Hur vet du att hon inte fick ta kontakt med andra manliga släktingar? طبعا انت كيف كنت بتعرف انه هي ما لها حق او ما كان بيسمح لها انه تتصل مع الاقرباء الاخرين؟ الشيء بديهي جدا. دوله اوروبيه متقدمه مثل اسكندنافيه مثل السويد انسان يضل فيها كذا سنه ما يتعلم لغه. Det är uppenbarligen tycker jag att ett land som Sverige alltså som är av de moderna länder och att en person som har levt och bott så länge och inte kan språket liksom att ha vaga kunskaper i svenska språket. Mm. Okej, okay. Men hur vet du att förutom dig då att Hala inte fick prata med de övriga manliga släktingar i familjen? Förlåt, en gång till. Hur vet du att Hala inte fick ha kontakt med andra manliga släktingar förutom dig i familjen? Hala, شوف بدي اسالك انه انت كيف بتعرف انه هلا ما كان مسموح لها الا تحكي مع الاشخاص اللي هن رجال يعني ب من الاهل وانه هي فقط مسموح لها الا تحكي مع ال ما بعرف شو بتسموه بالسوري يعني النساء من عائلتكم النسوان نسوان شيء بسيط جدا لانه هي كان عم تحكي مع الاهل مع امي مع اختي سالوها ليش ما عم تحكي مع اخوكي
كانت تقول ما يخليني احكي. Och det är enkelt eftersom när hon kontaktade eller pratade med min mor eller mina systrar så har de ställt frågan till henne, varför får du inte prata med din bror eller varför pratar du inte med din bror? Och det fick de till svar att han att hon inte får. Han han låter inte mig prata med honom. Okej. Du har också nämnt tidigare när du berättade själv att hon inte hade rätt att lära sig språket. Vad menar du med det? Alla inte ذكرت كمان انه هي ما كان لها حق تتعلم اللغه السويديه. شو قصدك بهذا الشيء؟ ما كان يخليها. في فرق بين الحق وبين السماح. Nej, alltså att ha rätt och att hon inte fick det skillnad liksom. Mm. Hon fick inte av honom att lära sig svenska. Och hur vet du det att hon inte fick lära sig svenska? Och inte kifep tarifen hue mahallaha. Det talar med svedi. بسيطة جدا. اجت لعنا زيارتين على ألمانيا قبل ما تروح ضحية. Alltså det är ju enkelt förklarat också här. Hon kom på besök två gånger till Tyskland. Hos oss innan händelsedagen. فخلال هالمرتين سألتها انه ليش ما عم تعلمتي السويدي لما لا قاعد انا لهلا ما رحت على المدرسه عم بتعلم من الولاد. Under de här två besöken eller tillfällen jag har frågat ställt samma fråga till henne, varför kan du inte prata svenska? Och det sa hon att jag fick inte och plus att jag lär mig svenska språket av barnen hemma. Du nämner فسألت انه ليش ما تعلمتي اللغه السويديه لهلا قالت ما يخليني اروح على المدرسه عم يقول لي ما بيلزمك اللغه السويديه. يا فرغده هنا varför har du inte lärt dig svenska språket? Hon sa han låter inte mig gå till skolan och att så säger han också att du inte behöver språket. Okej. Du nämnde nu att Hala var på besök två gånger i Tyskland. Kan du berätta när det var och om du själv träffat henne under de besöken? هلا انت قلت انه هي اجت على المانيا مرتين بزياره احكي لي على الزيارتين انت كنت معها بالزيارتين نعم اجت لعندي ولعند اخوي بيسيس هون بسكت بودا مي اوك مي برور و نار وار دي امتى كان زمنيا اخر واحده كانت بال 2020 ده السنه وا اندر اور 2020 و ده فورا واللي قبلها السنه اللي قبلها ات اور انن Alltså före. Och vad är anledningen till hennes besök i Tyskland? شو سبب الزيارة لألمانيا؟ الزيارة الأولى إنه صار لها كذا سنة ما شافت حدا من أهلها. Första besöket var att hon inte hade träffat någon av hennes familj på länge. لأنه بعد حادثة المشفى راحوا على السويد وما عاد يجوا. Eftersom efter sjukhus händelsen där nere i Syrien. Därefter så vände hon tillbaka till Syrien och hände inget mer. Förlåt, till Sverige och hände inget mer. Så 2019 så besöker hon för att hon inte träffat er på länge. Är det rätt uppfattat? Han gärna är så femtek mazbot. 2019 ijet hon zaret kon li en hie makane till taed be ahla fatra tawila. Naam. Ja. Och vad är anledningen till besöket 2020? Tab, shu sebab ziyara 2020? زيارة مريبة جدا كانت بس بالأخير عانيت أن هي كان جاي مشان الطلاق زيارة شو كانت؟ مريبة يعني شو مريبة؟ يعني في إنه بالموضوع لها الزيارة ده بايت بسوك در هون هاد نوت لكسام ده بانون أنليدنين تي بسوكت وك وأنليدنين هو أت هون ها فيلات بيارة خلسمسة Berätta lite mer om det. Eller احكي لي شوي على هيدي الزيارة. تمام. مثل ما خبرتكم انه هي كانت ممنوعة من الاتصال معنا او لا تجي لعنا. Precis som jag har berättat nyss och informerat rätten här att hon fick inte kontakta, ringa eller prata med oss eller besöka oss. فبين الزيارة الأولى والزيارة الثانية الفترة الزمنية هاي مع الفترة الزمنية اللي سبقتها يعني Alltså mellan första besöket och andra besöket, den tiden emellan och tiden innan första besöket. يدفع الواحد ليسأل انه في شيء لما ملا لانه مو بالعاده انه تحكي بالتليفون او تجي لهون فشلون خلاك تجي Man undrar vad undrade verkligen liksom hur fick hon det var ju anledningen till besöket hur fick hon komma
typ. Eftersom han brukade inte låta henne prata i telefon. Så hur fick hon komma på besök? Hon berättade att hon tänker skilja sig. Och detta var väldigt tydligt eftersom när hon kom på besök så kom hon tillsammans med hennes döttrar, två stycken, inte med sonen. En vecka senare. En vecka senare så skickade sonen till Tyskland. Ba'atu ibna ala Almania. Skickade sonen till Tyskland eftersom han följde inte med henne från början. Jag tog emot honom från Hamburg flygplats. Tog honom hem till mig och han berättade att han skulle ta mamman och vända tillbaka hem. طبعا هذا الشيء اللي حكى انه جاي ياخذ امه يرجعوا سوا مو هو اللي حكى هاله حكت هالشيء det som sades att han är där för att ta mamman och återvända till Sverige igen, det var inget hans son själv berättat, det var vad Hala har berättat för mig. Vad mer berättar Hala om sin relation till Suhair under de här besöken i Tyskland? على شو حكيت هالة كمان بهيد الزيارة الأخيرة بألمانيا لعندكم على علاقتها بزهير؟ إنه العلاقة صار صعبة جدا. علاقتهن ها بليت فلت صعبة. إنه هو بطل الشغل ما عم يروح على الشغل. أتحان سلوتد يوبا تحان غورينت تيوبت. وصاير ما يشتغل مع أبوه برأس المال. Då började han jobba tillsammans med sin pappa. Och صاير عنده زيارات مفاجئه جدا يعني بيكون مثلا وعدنا بياخذنا للسينما او لشيء ثاني بعد اسبوع او ثلاث اربع ايام بيجي اتصال بيسافر. Och att han helt plötsligt reser iväg eller till exempel han har bestämt med familjen att de skulle kanske på bio eller liknande och helt plötsligt så typ försvinner han eller reser han så. Och att han reser till bestämda länder. Kan jag säga att jag مسافر بدا اشتغل مو السياحه. شو؟ انه هو عم كان عم يدعي انه عم يروح يسافر بدا اشتغل مو بالسياحه. Och hans förklaring till att till de här resorna eller jag glömde säga ordet överraskande, att han hade överraskat henne med olika besök och resor, var att han reser på jobb, inte som turist. Okej. Men har hon själv berättat om just relationen? Hur var det mellan henne och Suhair vid de tidpunkterna, det vill säga 2019-2020? هلا شوف أنا بدي إياك نسا إذا هي حكت لك شيء على علاقتها بزهير بالضبط على العلاقة بينه وبين زهير فقط بين السنة ألف يعني 2019-2020 كيف كانت إذا حكت هي حكت على الشغلات مثلا قبل 2019 حتى هون berättade de olika saker som skedde även före 2019 och vad är det hon berättade då شو اللي حكت طيب حكت مثلا كان في شغله صايره معها انه كانوا اخذين الاولاد على الملعب على الحديقه مشان يلعبوا ده واي وفي ذا التلفله دار när de tog barnen till parken för barnen skulle leka فشاهد الاقدار والاصداف انه يكون في متواجد عائله من اصول افريقيه اوكي alltså där på plats så fanns ju en annan familj från ja härstammar från Afrika. يعني بشرة داكنة. يعني أنا رأسه دم مركية ده. فانه الأولاد عم يلعبوا مع بعض. بان ليك تسمانس. فالزلمة طلع فيهم وضحك وطلع بالوالدين وضحك. ابتسم. mannen slash killen eller pappan tittade på familjen och ler han mot dem. ف ما كان من رد فعل متوقع انه بس يكون كمان ابتسامه ومتبادله لان واحد عم يبتسم معك اكيد ما راح واحد يبزق بوجهه
Alltså egentligen reaktionen ska vara om någon person är trevlig eller ler mot dig, så du ska besvara på samma sätt att du ler tillbaka. Typ, och inte spotta ansiktet på den personen. Vad händer då? Tjusar, hönik. Vad händer då? سحب هالة وسحب الأولاد وراحوا للبيت. I det läget du tar han hala eller drar han hala och barnen och går hem. Åker hem. Vem drar i hala? Han. När du säger han, vem är det? Min اللي سحب هالة لما عم بتقول هو مين هو؟ هون عم بحكي عن القاتل زهير القاتل. Här när jag säger han så pratar jag om gärningsmannen, mördaren Zuhair. Och vad har alla berättat om varför Zuhair gör på det sättet? Jag har sagt att du läser Zuhair han gör det. Jag har sagt att hon var på väg och hon berättade för mig att på väg dit så kränker han henne för olämpar han henne, säger fula saker till henne och misshandlar henne. Inte riktigt misshandel, att hon utsätter henne för våld. Efter det, de kom fram hem och nattade barnen. Barnen låg och sov. Då blev hon misshandlad. Han har misshandlat henne. På vilket sätt? Lahza, Amir, Amr. Bäj tariqa. Darab al-idén. Slag med händerna. Okej. Och sedan sa han att han hade en mördare på sin tumme. Shu? Hade en mördare på sitt huvud för att skrämma henne. Och så sa hon också att han satte kudden ansiktet på henne så att han har velat att hon ska kvävas. Du, när Hala är på besök i Tyskland 2020, hur uppfattar du hennes mående? هي لما اجت الزياره ب 2020 لكم كيف حسيت حالتها النفسيه حالتها كيف كانت النفسيه مدمره جدا دي سيكسكا مواندت فا دواليت هيلت فيشتارد اوكي هي gör du den bedömningen طب انت من وين ليش عم تعمل هاي التقييم هيدا لانه هاله هي اختي وكانت معروفه قبل الزواج شلون وبعد الزواج شلون تغيرت شيء مفاجئ جدا هاله يسلوت عندها ار مين سيستر اوك يا سوق ستور فرندرينج بو هنا هور هون مودت فر جفتمالت هور هون liksom blev efter äktenskapet. När hon var i Tyskland, du har ju diskuterat, du har berättat någonting om skilsmässa som lyftes upp då i Syrien efter händelsen där. Har det förts några diskussioner om skilsmässa senare? Alla inte hackat på موضوع الطلاق بسوريا على حاسه اللي انت حكيتها. وبعدين لما اجت هي على المانيا صار الحديث بهذا الموضوع كمان حكيت نعم صار الحديث بموضوع الطلاق مرة تانية يوم اجت على المانيا في سنة 2020 نعم بريسيس دنا فروغان توكس اوب ايان بيد دي سيناست بسوكت اي تيسكلاند 2020 اول ما اجت كانت ابنها مو متواجد هي والبنتين فقط när hon kom då kom hon tillsammans med två flickor liksom med hennes döttrar sonen var inte med حتى طلبت منا انه نحن نشوف محامي مشان الطلاق Sonen var inte närvarande och hon bad oss också att kunna ha en liten advokat för den frågans skull. Och hur gick det med advokaten? Och hur gick det med Mohammed? Sar Mohammed eller kif? طبعاً واحد ياخذ موعد المحامي ما راح تيجي خلال 24 ساعة الموعد راح يروح له أقل شيء أسبوعين أو ثلاثة لحتى نقعد معه. نعم أنا أصدق كلارتا توم أن فيلان ليت أن أدفوكات سو غوري أنت فيكس أدفوكات under 24 timmar då skulle ta tid minst 2-3 veckor. Hur länge? بعد ما أجا ابنه وصارت اتصالات مع القاتل يعني مع زهير القاتل صارت تحكي معه بالتليفون وابنه يحكي efter det att sonen hamnade i Tyskland då började kontakten med hennes man mördaren och mellan henne sonen och han فصارت تقول انا ما عاد بدها الطلاق då berättade hon att hon vill inte skilja sig längre Och anledningen till det är لحظة السبب شو كان لانه سادك انا ليش ما بدك الطلاق قالت لانه عم يهددني وانا خايفه على حالي وعلى اولادي
Eftersom vi precis, vi ställer samma fråga till henne, varför vill du inte skilja dig nu? Så säger hon att han hotar mig och jag är rädd för mig och för mina barns skull. فقالت انه هاي التهديد هاي مو اول مره عم يساويها قبل هالمره كمان سواها كان عم يهدد كثير من وقت ما اجينا من سوريا من حادثه المشفى لليوم عم يهدد اذا طلبت الطلاق فانا والولاد راح ننقتل وراح يقتلنا الا كمان لانه عم نساعده دوم هار هوتلسنا و انت نيا alls han har hotat henne eller hon berättade att han har hotat henne. Även då, det var inte bara då i Syrien sjukhushändelsen, att han hela tiden hotar om hon skulle begära skilsmässa så kommer han att döda henne, döda barnen och döda alla av hennes släktingar som stöttar henne, stöttar denna frågan. Du, om vi pratar lite grann om det som har hänt efteråt, förstår jag rätt när du berättar själv då? Då får du rätta mig om jag säger fel nu. Eller شوف اذا انا فهمت عليك هلا بدي تعيد الشيء اللي انت حكيته وصلح لي اذا انا كنت فهمتك غلط. Ni har ju försökt få tag i Zuhairs föräldrar. Är det rätt uppfattat? Du har försökt att tala med ahli Zuhair. Mazbut, femtek mazbut. Inte här. Nu pratar vi efter händelsen. Efter händelsen, ja. Alla al-adi jawab annak al-nafs su'alak sa'al huwa. Men det var ju samma fråga. När? Efter händelsen. Men بعد الحادث الوفاه يعني. اي نعم. Ja, det stämmer. Men hur fick du och din familj information om Hala dött? Inte كيف حصلت على المعلومه هاي انه هالا توفت؟ ابوه للقاتل خبرنا قال حادثه وفاه صايره وبنتكم توفت. Mördarens pappa kontaktade oss, ringde och berättade att något dödsfall har skett och Hala är död. Har ni fått vänta. Har ni fått någon information hur det gick till? طب اعطوك المعلومات كيف باي طريقه توفيت؟ قال ابني قتل بنتكم. Han sa min son dödade er dotter. På vilket sätt? باي طريقه. طريقه عاديه جدا شال التليفون قال صار عندنا حادثه في عندنا حادث وفاه ابننا قتل ابنكم بنتكم. Nej, på det sättet han tar luren, ringer och så säger han vi har fått en incident där min son dödade er dotter. Okej. Okay. Och säkrade telefon. Och la på luren. Liksom avslutade samtalet därefter. Okej. Okay. Sen har det hänt något mer efter era kontakter då mellan familjerna? Arshita ni, men بعد التواصلات بين العائلتين. صرنا نحن نحاول نتصل معه على الرقم اللي حكانا فصرت ابعث له على الواتس. Vi försökte kontakta honom på samma nummer. Han kontaktade oss och skickade eller försökte kontakta honom via WhatsApp också. Mm. Förlåt, vem pratade vi nu om? Vem var det som försökte kontakta vem? Alla شوف الاضي عم بيسالك بيقول لك هلا نحن وين وصلنا مين حاول يتصل بمين. انا حاولت اتصل مع ابوه للقاتل. Jag försökte kontakta pappan till mördaren. Du har nämligen i förhör också berättat, eller vänta, jag ställer frågan på ett annat sätt. Har familjen i Syrien fått besök på något sätt och av vem i så fall? خليني اسال سؤال طريقه ثانيه انه هل العائله بسوريا حصلت على زياره ومن مين بهالحاله؟ زياره على ايش؟ Besök vad? Du har nämligen i förhör berättat att din familj i Syrien efter mordet blivit kontaktade. انت قلت انه عائلتي بسوريا يعني تم الاتصال فيهم. نعم. يا. وما handlade den kontakten om? هيدا التواصل او الاتصال شو موضوعه يعني شو؟ ابوه للقاتل شال التليفون دق لابوي قال بنتك انقتلت ابني قتلها. بابا انت مدرن تو تليفونن رينجر مين بابا ميديلا مين بابا مين سون هاد دادت دين دوتر. Min son har dödat din dotter. Mm. Har familjerna på något sätt diskuterat skadestånd? Hela العائلتين هن ناقشوا موضوع التعويض. ما في اي تعويض نهائيا. Nej, inga skadestånd alls, ingen ersättning eller så. Nej, men har frågan diskuterats? لا, هل تم مناقشة السؤال او الموضوع هيدا او هيدي المسألة مناقشتها؟ Nej, nej. Nej. Yes, då har jag inga fler frågor, tack. Anna Mali, Siratani, Shukran Lala. Tack. Då ska vi höra om försvarsadvokat Henrik Olsson. Lilja har frågor.
تشوف إذا محامي الدفاع عنده سؤال لك. Ja, hör du mig? Om du smärde? Ja. Jag tänkte knyta an till det senaste som sades här om själva dödsbeskedet. Och då är min fråga, var det du som pratade med Suheirs pappa? Eller var det någon annan i familjen? Hela lämna inte tämt tabliggkom bi mowdu al-wafat. Al-ab ittasal fik haka ma'ak eller haka ma'a hada tani min al-aile? Haka ma'a abuj. Han pratade med min pappa. Just det. Så du har bara återgivit vad din pappa har sagt. Ja, inte han tänker haka li bayak haka lalak. Nej. Ja. Och om vi nu summerar så är det alltså tre, om jag förstått det, tre gånger du har talat med Hala under alla de här årens stopp. Och sen två gånger du träffar henne. Jag har förstått saken rätt då. Så jag förstod dig mazbut, yani khilal kull halfatra hayda, inta iltaqit inna hakit ma'a hala 3 marrat wa iltaqit fiha martin bas. Mazbut? Martin på Almania. Två gånger i Tyskland träffade jag henne. Ja. Och hur var det nu? Hade du sett några skador på henne? Hala, inta shifat isabat alayya? شفت اصابات علي لما كان بالمشفى. Jag såg skador på henne när hon var på sjukhuset. Jag bara tänker på i polisen har ju ställt frågor till dig när du var i Stockholm här. På sidan 12 så lämnar du avvikande uppgifter och det. Hela hon i Stockholm لما سالوك الاسئله البوليس اعطت معلومات شوي مختلفه اللي موجوده هي بالصفحه 12. Och det är sidan 12 i det här fuppen som berör, alltså bilaga B. 1, 2, 3, 4 stycken nerifrån. Där är frågan med rättens tillåtelse. Och jag börjar med, har du någon gång sett skador på Hala? Omöjligt. Jag såg. Vi låter. Ja, gärna. هلا هو سألك هون البوليس مكتوب طبعا عم بيقرأ هو من ملف القضية إنه هل شفت إصابات على هالة وشوف أنت شو رديت؟ Omöjligt. Jag såg inga skador på henne. Jag träffade henne hela livet i tre gånger. En gång i. أبدا ما شفت أي إصابات عليها. أنا كله التقيت معها ثلاث مرات. مرة كانت. Och så träffade jag henne 2019 och 2020. 2019 och 2020. Är den uppgiften rätt eller fel? هل هيدي المعلومه صحيحه ولا خطا؟ السؤال توجه لي وانا عند قسم الشرطه بالسويد. När frågan ställde till mig medan jag var hos polisen här i Sverige. انه خلال تواجدها بالسويد كانت تعرض لضرب وشفت انت اثار الضرب ولا لا؟ Det var ju så att under den tiden du har varit här i Sverige om du har märkt eller såg skador på henne. اما السؤال جاوبته انا هلا انه انا شفت اثار الضرب فهي لما كانت بالمشفى بسوريا مشان ابن المريض. Men svaret som jag har uppgett nu var om jag hade sett skador på henne och det var ju jag. Skador på henne såg jag när hon var på sjukhuset tillsammans med hennes son när han var sjuk. En annan fråga. Visual kan man. Tyckte du att det var konstigt att hon fick åka ner till Tyskland? Jag tror att du var inne på det förut. أظن إنه أنت حسيت الشغلة كانت شوي غريبة لما هي نزلت على ألمانيا. بالزيارة 2020 نعم. under besöket 2020 ja. Och kan du utveckla det? Varför var det konstigt att hon fick åka ner? طب ليش حسيت إنه غريبة إنه هي طلعت لهونيك؟ إنه خلال كل هالسنوات نحن متواجدين بألمانيا لا اتصلت لا اجت. اجت بال 2019 بعد بكم شهر اجت كمان مرة تانية. Nej, men alltså genom, under hela den perioden, den tiden vi har vistats i Tyskland så vi hade ingen kontakt och helt plötsligt så kom hon under kort tid 2019-2020 två gånger. Mm. Det var det som var konstigt. Det var inte konstigt att, om det nu stämmer, att hon fick åka ner trots att hon skulle vara så kontrollerad av sin make. Vänta, man har sett att hon är gärib och hon är att komma till Almania på rögon men att hon är på sats att Josa har tagit på. لا لانه هي قادر جوزي بعتني مشان الطلاق. Eftersom hon berättade att det är hennes man som har skickat henne hit för skilsmässa. Så det var hennes man som skickade. والسبب كان واضح لانه ما بعت ابنه قال الابن راح يضل عندي. Och orsaken eller anledningen var tydlig
och klar eftersom han hade sagt till henne att du kommer inte få sonen med dig och sonen kommer att stanna kvar hos honom. Men bara så att jag förstår, jag kanske har tolkat dig fel, men jag har förstått det som att det var hon som ville skiljas. Men nu säger du att, om jag tolkar det rätt, att det är han som hade skickat ner henne för att de skulle skiljas. Har jag förstått det rätt? Anna ma bara fisa femte kumas votan, eller heller kan talba tala och bidra tala med nu. Heller inte han betyder nu hur li ba'ata honik mishan tutlub tala. هي كانت طالبة طلاق بدها تتطلق طلبت هالشي منه وصارت مشاكل بيناتهم وعلى هالأساس قالت إذا ما تجي بدي أروح لهنيك فبعتها Nej, hon har begärt skilsmässan och det har skapat problem och konflikter dem emellan på grund av frågan. Och شو بعدين قالت إنه صارت مشاكل بيناتهم وبعدين شو؟ قالت إذا ما راح تسوي شيء راح أخلي أهلي يجوا ياخذوني. Och hon hade sagt om du inte, om jag har förstått honom rätt här, om du inte accepterar frågan så kommer jag be min anhörig eller familjen ta hand om mig eller hämta mig. Ja, apropå konstigt, har du funderat på och tänkt om det hon säger till er, om det nu stämmer, om det är riktigt, om det stämmer, hur är hennes situation här? Inte helt fackaret ändå. الشيء اللي هي كان عم تحكي لكم هل هو هيدا الصحيح هل هو هيدا المزبوط واحد صار له 13 سنه 14 سنه موجود بالسويد ممنوع يطلع على المدرسه ممنوع يتعلم لغه سويديه فراح تفكر انه الطلاق ابسط حل هو En person som har bott och vistats i Sverige i 13-14 år och inte fick möjlighet att gå till skolan eller lära sig språket. Så jag tycker att skilsmässan var den enda lösningen. Hada wahad. Tnin. Lama shifta ana shlon am itamal zawja ma'a bil mashfa. Dels det och dels när jag såg hur hennes man har behandlat henne på sjukhuset. Mm. Eller han Tlati. لما شفت بال 2019 يوم الاب كان يتصل شلون الاولاد كان يخافوا يقعدوا بالزاويه ما حد منهم يتحرك لحتى التليفون يخلص och den tredje var under 2019 när pappan hade kontakt eller ringt hur barnen var rädda och placerade sig på ett hörn fram till det att samtalet skulle ta slut. Mm. فهون نحن مو بحاجه واحد برنامج كمبيوتر مشان نعرف اذا هالحكي صحيح ولا كذب بديهيا راح تعرف انه هالحكي صحيح. Så det är uppenbarligen tycker jag att det här var något som stämde och de uppgifterna vi fick var sanna uppgifter och kunde man tro på henne. Så man behöver inte frågasätta det. Men bara för ordningens skull, du har inte funderat på om det hon säger verkligen stämmer? بس يعني بس انه بدي اياك انه انت ما فكرت بس انه الشيء اللي هي عم تحكي هل هو مزبوط أو لا؟ فكرت فيها وطلعت مزبوط 100% إنه أنا بدي أعرف ليش عم ماي خلاه يحكي ما تحكي معي. نعم، ما jag har tänkt på det. Och det slutsatsen blev att det stämmer eftersom han lät inte henne prata med mig. Varför ska han inte låta henne prata med mig? Mm. Jag tycker det lite avviker här lite grann. Det är på sidan 9 ett förhör som hållet ytterligare då, eller samma förhör. Alla personer har besökt att säga att man får bara den informationen till mختلفen och fi اختلاف بالحكي هون شوي. Och det är 1 2 3 4 50 stycket nerifrån. هلا بدي يقرأ لك اللي هو المقطع الخامس من تحت. Och då läser jag. Det är det som gjorde att vi började fundera om det som hon säger. Varför är hon då kvar med honom? نحن فكرنا انه طب اذا هيدا الشيء بيكون مزبوط ليش هي لساتها معه؟ Har du sagt så? انت قلت هيك شيء؟ ما فهمت عليك ولا شيء. عيد الكلام الاول. Kan du bara upprepa igen? Citat: Det är det som gjorde att vi började fundera. هو هيدا الشيء اللي خلانا نحن نفكر. Om det är som hon säger. Varför är hon då kvar med honom? إذا هي الوضع كيف ما هي عم بتقول، شو اللي خلاها تكون موجودة معه لحد الآن؟ السبب بسيط وحكيت للشرطة هالشي كمان وهنا كمان سألوني فخبرتهم إنه هي كانت تتحجج بحجة وحدة. إيفنتا svaret eller orsaken är enkelt och vi har ja, vad sa du nu? Skälet är lika många. السبب شو هو؟ عندها حجة وحيدة.
att hon hade bara en orsak eller anledning till det. انه خايف على حالي وعلى اولادي وعلى تربيه اولادي بعد الطلاق وش لو ايش راح يصير فينا ويكون مصيرنا اذا طلقت ما قتلني شلون راح يكون مصير عند فيكلورين بعد هون var rädd om sig själv hon är rädd om familjen hon har varit rädd över om sina barn vad det som kommer att hända med mig med barnen efter skilsmässa فكانت عم تقول انا راح اضحي بحالي مشان في سبيل اولادي وهون هاد hela tiden sagt att jag kommer att offra mig för barnens bästa eller för barnens skull. Har du uttryckt det i liknande sammanhang att du tyckte att det var jättekonstigt just det här med att hon ville ha skilsmässa och ändå inte vill genomföra det? Yani inte heller yani عبرت بنفس الطريقه خليني اقول انه هي كان بدها تطلق ولكن نفس الوقت ما بدها تطلق. كان بدها تتطلق وواثقة من الطلاق لحد ما اجى عندها ابنها وحكى معها وبعدين حكوا مع بعض بالتليفون ايش حكى ما بعرف لحظة يو هون var helt övertygad om skilsmässa hon har velat men fram till det att sonen kom dit och var det de har diskuterat dem emellan och tog kontakt med honom som gjorde att det blev annorlunda det vet jag inte فبعد رجاء خليني احكي فبعد ما خلصت صار هالحكي هذا وقالت انه هي بدها ترجع وما عاد بدها تطلق فصرنا نحن نطلب منها الطلاق انه ليش لحتى تضلي عنده ايه او efter det att hon tog det beslutet att hon skulle vända tillbaka så har vi försökt prata med henne liksom varför ska du inte begära skilsmässa liksom varför ska du فكان عم تقول انا راح اضل مشان لحظه يا اخي varför ska du stanna kvar hos honom liksom eller med honom. Okay. Trots allt. Men jag ställer frågan igen för jag uppfattar inte som att jag fått ett svar på den. Har du uttryckt att det låter jättekonstigt att hon å ena sidan vill skiljas och att hon å andra sidan inte vill genomföra skilsmässan? Här inte eller att hon är så gärib, riktigt. Jag har inte sagt att hon är så gärib. Hon är från jihad och vill tala och från jihad tania inte vill tala. ما يعني لو خليتوني احكي راح تشوفوا ايش راح يطلع معي الحكي وراح تشوفوا ان الكلام تبعي صح مثل ما مكتوب له هي مثل اول ما سالوني كمان عم اجاوب هلا لما انا سو امني لوته مي بارا برتا لا براتا هير سو كوم مي يا برتا سما ساك بريسيس سو مي يا برتا تي بريان اوكي vi dyker in på det här bara för att underlätta på sidan 14 är det en avvikelse ja jag tycker det eller vart var poänget alla på صفحه 14 في شيء مختلف انه هون في شيء ثواني ثواني انا ما خلصت الحكي تبعي vänta لحظه du kommer att få berätta meningen att du svarar på frågor här i 1 2 3 هو القاضي عم بيقول لك الغرض من شهادتك انه انت لازم تجاوب على الاسئله فقط اوكي 1 2 3 تمام تاخذ نص الجواب وتخلوا النص الثاني مو مقبول Ja, jag kommer inte acceptera att ni liksom att ta emot halva svaret så jag måste prata till punkt. Ja, du kommer att få svara på fler frågor. Fjärde stycket ner från sidan 14. Jag citerar, det låter jättekonstigt att hon säger så å ena sidan. Och å ena sidan vill hon inte komma på tiden som vi bokade med advokaten och familjerätten. Det var lite märkligt. Vänta. Ta korta meningen. Ja, du har inget... Nej, okej. Okay. Jag läser igen då, jag ska stycka upp det. Yes. Det låter jättekonstigt. Tjuff, inte tjuff. Alltså, är det här vad Amr har sagt? Ja, det står så skrivet i förhöret. Tjuff, det är maktub heller vill istijuab ala hakiak inte. Inno huwe, gharib jiddan. Hejda illa inte haki. Huwa am bi'ra min ett haqiqa li sara andi shirta. Att hon säger så... ena sidan vill hon inte komma på tiden. Eno hiya am betqul hek marra och på nafs el waqt hiya ma bidda tiji ala maw'id el ziyara ma al muhami. Som vi bokade med advokaten och familjerätten. Det var lite märkligt liksom. Eno li hajazna nahna ma'a el ma'a al muhami wa ma'a el da'ira hiya el muta'alliqa bi shu'un el a'ila. Och hayda el shi gharib kan. Har du sagt så? Eller hek shi bi tahqiq el shirta? نعم قلت. Ja, det har jag sagt. Okej. En annan fråga. Visual kan man. Enligt din uppfattning får man skilja sig? Hasab mafhumak inte. Fyr wahid itallaq. Shu ra'yak inte? Shu? Hasab mafhumak inte aw min ra'yak inte. Fyr wahid itallaq.
فيش الواحد شو؟ Kan du pröva frågan igen? Ja, enligt din uppfattning, får man skilja sig eller är det något som lägger hinder för det? هل حسب رأيك أنت أو مفهومك أنت في الشخص أو في الواحد يطل يعني يطلع طبعاً الواحد يطلع طبعاً شيء بديهي جداً أبو خيل بكلوت أوكي Det är väsentligt. Just det. الطلاق أبسط الحقوق. Vänta. لحظة آمر. Jag tror att jag stannar där. Vi ska höra om åklagaren har någon mer fråga. En kort fråga, Amer. سؤال قصير جدا. Hur länge skulle hon stanna i Tyskland vid senaste besöket? آخر مرة ما هي اجت على زيارة على عندكم قديش كان بدها تضل؟ جاي مشان الطلاق ما كان إلا فترة محددة. Hon kom bara för denna fråga med skilsmässa, så det var inte bestämt någon tid. Okej. Okay. Vet du hur mycket pengar hon hade med sig? Inte تعرف قديش كان معها مصاري؟ لا ما كان معها مصاري. Nej, men hon hade inga pengar på sig. Okej, okay, då اعطيناها. Vi gav henne pengar. Du har nämligen nämnt hur mycket pengar hon hade på sitt konto när hon kom till Tyskland. Minns du vad du sa om det? انت بتتذكر لما سالوك قلت انه قديش كان عندها مصاري هي بالحساب تبعها بالبنك يعني بتتذكر شو قلت بالتحقيق او بالاستجواب كان عاطيها فيزا كارد هون هان gav henne visakort alltså han hade gett henne visakort hur mycket var det på det kortet طب قديش كان عندها مصاري بهيدي الكارت صراحه ما بعرف ممكن احاكيه او ما بتذكر Ärligt talat, jag vet inte. Kanske jag har sagt det, men jag minns inte. Då vill jag med rättens tillstånd att läsa upp det så att Amer kommenterar den uppgiften. Nu har jag inte lagt hjemlen, men jag har inte lagt hjemlen. Det är alla kjärn, men jag har inte lagt hjemlen. Jag har inte lagt hjemlen. Då är jag på sida 14. Så här bara ta källan. Fjärde stycket underifrån. Sista meningen. Och en makt av rabbi, men ta här ett äkert jämre. Det är där försvaret slutade läsa. Då börjar meningen så här. När hon kom på besök hade hon endast 60 euro på sitt konto. När hon kom på besök kan man bara 60 euro på kontot. Och hon skulle stanna flera dagar och hade med sig flera barn, men hon hade bara 60 euro. Hon kan bara stanna flera dagar och kan med sig flera barn, och hade med sig 60 euro. Har du sagt så för polisen? Inte är det här det skiljer skjortan? نعم لأنه الحاكي اللي صار تبع 60 أورو ما إجا عن طريقي إلي ما أنا وجهت السؤال واحد تاني من العيلة شخص آخر من العيلة سأل سؤال أنه ليش ما طالي مصاري من الكارت لأنه هون مثلا في فلو ماركت لحظة أخي لما دي استمر وده هار أت سوارد من 60 يورو وانت نون فروغة سم يو استلت هنه Det var ju någon annan som hade frågat henne detta. Och vem frågade henne detta? Ikan Lisa Ella Alal Masari. Nu inte Masa Elta, min Lisa Ella. Om jag minns rätt så har varit min svägerska, min brors fru eller Mart Khalak. Eller min morbrors fru. Jag har inga fler frågor. Ja, man, det är sida tani. Shukran lala. En fråga till från advokaten. Mohammed, du får väl ställa en fråga. Ja, jag tänker på Hala och Suhair. De bodde ju i Sverige. Har ni försökt ta reda på vilken adress de bodde på? Hala och Suhair kan säkert inte ha en bil i Sverige. Inte har du försökt ta reda på vilken adress de bodde på? Jag kom till oss 2020. När de kom till oss... سيست 2020 عرفت العنوان لأنه استلمت معصوم عن طريق المطار باعتبار أنه قاصر ويوفيك أدرسن eftersom jag tog emot معصوم från flygplatsen eftersom han var under 18 eller omyndig فبعد ما استلمناه واخذناه للبيت بعدها بيومين
Efter det att vi tog emot honom och vi kom tillbaka hem 2 dagar senare. بعد يومين هالة خبرتني انه امه للقاتل هالة berättade för mig att mördarens mamma قالت لهالة انه القاتل غير عنوان البيت واخذ بيت جديد hade sagt berättat för Hala att mördaren har bytt adress och han har skaffat en ny adress. Men vad var orsaken till att man skaffat en ny adress då? طب شو كان السبب انه هو اخذ عنوان جديد؟ ما بعرف ما خبرونا قال تخلص من كل شيء قديم واخذ عنوان جديد. Jag vet inte, de har inte informerat oss om det. Hon sa att han blev av med allt som är liksom det förflutna eller det gamla och skaffade en ny adress. Mm. Jag bara undrar, det var inte så att din uppfattning var att man sålde det här huset bara för att ni hade fått reda på hans adress? Nu هي ما كان السبب انه هو باع هيدا البيت بالذات بسبب انه انت عرفتوا العنوان. طبعا هذا اللي توقعناه وهذا هذا اللي حقدوه. Det var vi hade det var alltså det var det vi har förväntat oss vad Halle har berättat för oss. Okej. Okay. Ja. Det uttrycks lite annorlunda i förhör här, så att på sidan 5 i andra stycket. Halle inte lite بطريقه ثانيه هون بالاستجواب اللي صار معك بالمقطع الثاني هون. Tänkte läsa. Jag ska läsa långsamt. Halle بدي اقرا. När han visste att vi kunde hans adress. هو لما دري او عرف انه نحن så sålde han snabbt huset och flyttade till en annan adress. لما هو دري او عرف انه نحن عرفنا العنوان تبعه باع البيت وانتقل لعنوان جديد. Tills min syster kom tillbaka till Sverige. Förlåt. Tills min syster kom tillbaka till Sverige. الى حين انه اختي رجعت على السويد. Har du sagt så? انت قلت هيك؟ اي نعم. Ja, det har jag sagt. Okej, tack. شكرا. Jag är nöjd. Åklagarens sista fråga. Ja, jag har glömt att fråga dig. Har du och din familj någon kännedom om någon sorts övervakning i hemmet? Inte eller عائلتك لكم اي معرفه او علم انه هو كان في نوع من المراقبه بالبيت عليا؟ نعم، كان في لنا علم بهالشيء، طبعا انا دريت فيها متاخر جدا. يا يو بي فيك كännedom om detta, men jag fick reda på det sista tiden. Och när var det när du fick reda på det? Inte kan hejda skilja men inte عرفت. بزياره لالمانيا. Det var under besöket i Tyskland. Mm. Och vad är det för typ av övervakning pratar vi om? Alla en av den muraqaba som vi har nحكي عليها. Muraqaba al kamera. Det är övervakningskamera. Och vem berättade det för dig? Och min حكى لك هيدا الشيء. بالاول حكوا لي اياها امي واختي. I början så var det min mamma och mina systrar som har berättat för mig. Eller nej. Och بعدين هاله حكت لي اياها. Min mamma och min syster. Sen var det Halle själv som har berättat det för mig. Är du säker att Halle själv berättat för dig om övervakningskameror i hemmet? Inte med säkerhet att Halle هي حكت لك كمان على الكاميرا المراقبه اللي موجوده بالبيت. نعم. Ja. Jag har inga fler frågor. ما عندي اسئله ثانيه. Då avslutar vi förhöret.